Hej och varmt välkomna till podden Styrelsesnack. Det här är podden för dig som är intresserad av styrelsearbete och bolagsstyrning. Petra Palmgren Lindvall heter jag och jag är till vardags styrelseordförande i olika bolag och intresserar mig just för hur vi kan hjälpa bolag att ta sig fram, växa och allt det som har med bolagsstyrning och styrelsearbete att göra. Ett område som är väldigt intressant för mig och som jag har vurmat för väldigt länge och vi har haft gäster innan på det här området, det är just det här med innovation och innovationskraft. Och jag fortsätter i den andan helt enkelt med att ha bjudit in dig, Carl Sjöblom. Varmt välkommen till dig. Men tack så mycket. Tackar. Det här är ju, vi har ju precis nästan kommit tillbaka från semestern, du och jag. Så det är ju första avsnittet efter semestern. Har du haft en bra semester? Det har jag, tack. Ja. Absolut. Ja. Har du? Ja, men det tycker jag. Jag känner mig utvilad och pepp för hösten här faktiskt. Härligt. Ja, samma för dig. Ja, den var lite kort kanske tyvärr. Men rådande ekonomi gjorde att jag fick jobba lite fler veckor än tänkt. Ja, men jag tänker så här, vi får vara glada för att vi får faktiskt jobba med det vi kan, tänker jag. Eller? Ja, definitivt. Ja. Det var ingen klagan, det var bara ett konstaterande. Det var konstaterande, ja, härligt. Ja. Jag tänker så här, för att våra lyssnare ska liksom förstå lite grann varför jag har bjudit in dig då och prata om det här liksom med innovation och innovationskraft för företag. Yes. Kan inte du bara kort göra en liten presentation så att lyssnarna förstår liksom varför du kan prata om det här ämnet? Absolut. Jag började i IT-branschen när jag var klar på Handels, men tröttnade efter ett drygt decennie av styrelser som sa nej till mina förslag om hur vi nu kunde ta betalt eller hur vi borde paketera våra tjänster och produkter, och sa upp mig helt enkelt. Blev entreprenör. Var det alltså styrelser främst som satt käppar i hjulet? Styrelser och ledningsgrupper, ja, inom form av kombination. Okay. Ibland kanske jag kom fram till ledningsgruppen som sen fick nej av styrelsen. Ah, okay. Så jag sa upp mig, blev entreprenör. Har kört ett antal startups. Ingen av dem har gjort mig ekonomiskt oberoende, men jag har lärt mig väldigt mycket på vägen. Mm. Och efter den senaste stora konkursen så tog jag ett vanligt managementkonsultjobb igen, men gav upp efter 1,5 år och såg att Acorn sökte en ny vd. Mm. Acorn som har jobbat med att hjälpa andra företag att bli mer innovationskraftiga sedan 2015s slut. Mm. Och kände att det var nog jag. Och så träffade jag grundaren Linus Bille och berättade vem jag är och hur jag tänker kring innovation. Och, ja, och vi tyckte att det här blir ju toppen. Mm. Och så blev det. Och så blev det. Ja. Och där är du ju idag också. Där är jag idag, ja, precis. Mm. Men vad fyller du dina dagar med då när, i det du gör? I det jag gör så kan man säga att det finns huvudsakligen tre spår. Nummer ett så har vi på Acorn världens mest populära onlineutbildning i hur man implementerar ett innovation management-system i organisationen. För att på bästa möjliga sätt ta vara på innovationskraften i bolaget. Nästa del så kör jag workshops med ledningsgrupper och styrelser. Försöker få poletten att trilla ner vikten av att tänka på innovation och hur vi tjänar pengar framåt i tiden. Mm. Och det tredje spåret är att jag ibland hjälper startups och scale-ups att ta in riskkapital. Eftersom att jag har erfarenhet från det också. Mm. Mm. Och då försöker jag antingen hålla mig till väldigt innovativa bolag eller så kallade impactbolag då, som gör lite skillnad för världen. Mm. Spännande, tänker jag. När man då pratar om ett sånt här område som jag upplever ändå, och det tror jag att du möter också när du är ute, när du pratar om poletten ska trilla ner. Vad är det som inte har trillat ner, tänkte jag säga. Men jag upplever, som du säkert också, det här med att det är folk kanske inte riktigt kan beskriva, förstå vad det här handlar om, och det är liksom ett sammelsurium och mycket andra saker som kommer in här. Men om i din värld, när du är ute och får poletten att trilla ner, vad börjar du någonstans? Hur börjar du prata och definiera eller förklara innovation då? Jag börjar alltid med ISO-standarden. Det finns ju faktiskt en ISO-standard i innovation. Mm. Kan vi få komma tillbaka till det? Det gör vi, absolut. Ja, ja. Men där börjar jag. Mm. Och då definierar man ju innovation som en ny eller förändrad produkt, tjänst, metod, process och så vidare. Mm. Som realiserar eller omfördelar värde till kunden, till företaget eller samhället i stort.
Så det är alltså någonting som är nytt och det uppstår ett värde. Eller liksom omarbetat. Så som man ser bankerna revolutioneras från det gamla traditionella till mer moderna lösningar som knappt gör att vi behöver träffa våra bankkvinnor och män längre, utan allt finns i molnet och hej och. Är det svårt, tänker jag, nu kommer vi in på de tuffa frågorna direkt, Carl. Är det svårt då, för du säger att omvandla värde, den där omvandlingen och det här, vad är värde egentligen? Kan det vara svårt ibland, för det är ju inte alltid monetärt? Nej, absolut inte. Det kan ju vara tid och liksom bara antal resurser som går åt för att producera samma sak och så vidare. Så att, jag brukar ibland ta upp ett exempel. Ett företag som jag var i kontakt med för ett tag sedan som hade köpt in ett nytt sånt här conveyorband. Alltså ett band där produkterna rullade runt i produktionen. Mm. Och vid en specifik plats så blev det ibland tomma lådor. Och då gick det stopp i hela produktionen. Någon var tvungen att lyfta på rumpan och gå bort och trycka på en knapp för att få igång det här bandet igen. Och känns ju väldigt onödigt. Ja. Efter en helg så kommer produktionsledaren ner och bandet bara snurrar hela dagen. Så till slut så på eftermiddagen så går han ner och bara, tusen har hänt här. Jag har ju inte gjort någonting. Men då var det någon under helgen som tröttnade på att lyfta på rumpan och gå och trycka på den där knappen, som hade gått ner på lunchrasten till Claes Olsson, köpt en bordsfläkt för 79,90 och ställt på en pall bredvid bandet. Så när den tomma lådan kom, då blåste den tomma lådan av och bandet bara fortsatte snurra. Coolt. Mm. Ja. Det behöver inte alltid vara jättestort. Nej. Men för det tänker jag också då, för att jag tror att väldigt många upplever att när man pratar innovation så ska det vara det här transformativa, alltså det här liksom stora förändringar. Yes. Inte liksom det här, kanske de här små justeringarna, det här inkrementella utvecklande, utan mer det här. Alltså hur definierar man, hur delar man in, kan man prata om innovation på det sättet att det finns, du pratar om arbetssätt och produkter och så, men liksom graden då av innovation. Absolut. Det finns ju per definition då fyra typer av innovation. Inkrementell, som är små saker hela tiden. Du har underhållsinnovation som är lite större men ändå liksom bara förlänger egentligen livscykeln på en produkt. Du har nu är det semesterhjärnan igång. Du har de genombrottsinnovationer, alltså sådana riktigt stora. Och strax där innan då, ordet jag sökte, disruptiva, som ändå kraftigt förändrar en bransch, men inte är de där riktiga jättestegen. Liksom. Så att genombrott är den sista då. Så då kan man liksom ändå... Upplever du, för det upplever jag, när man delar in innovation på det sättet eller när man pratar om det i en organisation för att alla ska lite gärna vara med och förstå, att det underlättar ju lite då. Ja. Både det här liksom kanske fyra fasesindelning eller fyra, vad vi nu ska kalla, mognadsgrad eller vad det nu är för någonting. Ja. Och att det, vad det kan handla om, är det produkter, arbetssätt eller processer eller vad det nu kan vara för någonting. Precis, precis. Och det här går ju då att skapa bland de som jobbar mer aktivt med det och verkligen är duktiga på det, så skapar man ju portföljer av innovation. Och då kan man antingen mixa samma typ av att det här är våra inkrementella innovationer. Eller ser man portföljer där som innehåller alla fyra slagen, men som gäller då kanske olika avdelningar av företaget. Så att det beror lite på vad det är man gör och hur stora man är. För det tänker jag också, om man nu, vi kommer väl in på det så småningom, tänker jag, det här samspelet. Alltså, eftersom det här är en styrelsepodd, där styrelsen... Det är klart att i många bolag i Sverige så är ju faktiskt ägarna i styrelsen och även operationella. Så vi har ju inte helt, eller styrelser som helt består av externa. Så att många kanske är även i verksamheten. Men för att en styrelse ändå ska kunna ta till sig och få en överblick, tänker jag. Så det här portföljtänket är väl ett ganska bra sätt att också ha som en kommunikationsplattform mellan styrelse och vd-ledning och organisation, tänker jag. Ja, ja. Det tycker jag verkligen, och att prata om portfölj till innovation är lite kopplingen till då att du har en aktieportfölj, så att du sprider dina risker. Det blir lite enklare för folk att ta till sig. Jag tycker att det är väldigt bra att jobba med analogier rent generellt. Och kan man hitta något som inte är sportkopplat, vilket folk tenderar att göra, så är det ännu bättre. Men just en aktieportfölj, för då har jag mina Volvo-aktier och så har jag lite mer risktagande. Och samma sätt kan du jobba med dina innovationer i bolaget.
Jag har ibland jobbat med tidshorisonter, där man också jobbar med tre tidshorisonter, och då kanske man säger vad är det som kanske ändå ligger i portföljen som vi kommer att kunna implementera och börja se traction på det kommande året, och sen kanske de från år liksom två till tre kanske, och sen förbi det, eller om, hur man nu vill dela upp det. Ja. Och bara säga så här, vad har vi i pipeline? Mm. Är det helt tomt i de två sista liksom tidshorisonterna? Ja. Det säger ju någonting. Verkligen, verkligen. Ja. Och så är det. Jag pratar ofta om 2, 5, 10 år. Just när jag ska försöka få paletten att trilla ner. Mm. Så få styrelsen att fatta, hur tjänar ni pengar om 2, 5 eller 10 år? Mm. Och när svaret är på alla tre, då... Då är det fara och färde. Ja, sen så kan jag ju uppfatta att när man jobbar i bolag som styrelse och närmare bolagen, kanske inte bara kommer in kanske som du gör ibland då, så är det väl också det att de inte riktigt identifierar då vad vi har i portföljen. Jag vet inte, då är vi tillbaka till hur ska vi identifiera så att vi har en samsyn kring terminologin, och vad är då någon som ska in i liksom då det här transformativa eller mer inkrementella, och på vilken tidshorisont. Och för många tycker så här, det där är väl ingen innovation, och det där är väl ingen innovation. Det är en pågående del av vår verksamhet. Mm. Ja, fast det kanske ändå går under det. Är du med hur jag tänker? Ja, men absolut. Så det finns grejer där, fast de inte riktigt tänker att det ska upp i portföljöversikten liksom. Ja. Absolut, och det beror ju enbart på att man inte riktigt har styrt upp processen, hur vi jobbar. Ja. För dig och mig är det ju ett självklart svar på den frågan, men uppenbarligen då, eftersom väldigt många företag kanske inte har poletten nedtrillad. Varför är det viktigt för företag att vara innovativa? Ja, det handlar om att utvecklas eller avvecklas. Ja, det är så simpelt liksom, det är så simpelt i din värld. Ja. Ja. Vet du om det finns något undantag där ute? Nej, vi har inte varit innovativa på minst 50 år, men vi har klarat oss minsann. Känner du till något sånt bolag? Finns det? Det finns säkerligen någon född under en väldigt lycklig stjärna som inte har tänkt efter eller definierat det man gör som någon form av produktutveckling eller så. Det finns säkert... Alltså de här små plastdetaljerna på skosnörerna till exempel, de har väl sett likadana ut i mer än 50 år. Mm. Så det kanske inte skett så mycket innovation där. Skosnören behöver ju ändå. Men, ja. Så att det finns definitivt säkert exempel. Men, ja. Och jag tänker så här, finns det liksom, har du sett att när man har, om du tar de här fyra olika delarna liksom med, vad sa vi nu, inkrementell, utvecklande, underhåll förlåt. Disruptiv. Genombrott. De här fyra delarna då. Mm. Att det ska vara en mix av dem. Eller finns det de bolagen som kan ligga mer och bara jobba inkrementellt i princip år efter år efter år under en väldigt gynnsam kanske konjunktur och marknad som ändå då klarar sig ganska bra? Jo, men absolut. Sådana företag finns det. Jag brukar säga att ju mer teknikberoende du är i produktionen av dina produkter eller tjänster, desto viktigare är det att tänka på hur vi jobbar med innovation. Mm. Är det relativt enkelt arbete, ja, då finns det ju risken att en teknik likt AI kommer att helt sopa undan hela den produkten, branschen och så vidare. Mm. Så där finns ju ändå en risk. Mm. Men överlag, ju mer teknikberoende du är, desto viktigare är det. För idag sker teknikutvecklingen i en takt som aldrig tidigare skådats. Nej. Och det gör att man kan hamna helt enkelt på det klassiska tåget har gått situationen där det bara tittar på. Mm. Jag vet att du jobbar ju också internationellt, men sen så tänker jag att du kanske har den stora foten här i Sverige i alla fall. Mm. Tycker du att vi i Sverige är bra på innovation? Det enkla svaret är ju ja, om man tittar på hur många startups och unicorn som vi producerar per capita. Mm. Men överlag, nej. Och vi är bättre än det internationella genomsnittet, men det finns mycket kvar att göra. Mm. Definitivt. Och eftersom du då kanske har jobbat med andra länder och så, ser du att det finns några regioner liksom som du har jobbat med? Nu vet jag att du inte har jobbat över hela världen, men liksom, har du observerat? Eller finns du i en community där ni snackar och när ni liksom reflekterar över liksom, var någonstans bubblar det mest? Liksom? Mm.
Och det är definitivt så. Jag är med i ett par olika sådana communities. Jag pluggade här för bara, jag blev klar för ett drygt halvår sedan på Stanford, borta i USA. Och träffade massa härliga kursare från hela världen där. Mm. Acorn har haft kunder i 79 länder i världen. Men det är ju de klassiska, höll jag på att säga, vi är duktiga i Sverige där det bubblar. Vi har Israel. Mm. Där det bubblar mycket. Mm. Och vi har Silicon Valley som är duktiga. Sen kommer det mer och mer ställen som försöker att slå sig fram. Och jag tror att man måste vara på sin vakt där. Att faktiskt se till att vi är, även på politisk nivå, liksom försöker gynna möjligheten att få hit duktiga utvecklare och så vidare. För att kunna bygga de här digitala tjänsterna som det är väldigt stor del handlar om. Tycker du att vi har ett mindre bra stöd politiskt liksom för att verka i Sverige och jobba med de här frågorna? För jag menar, att Sverige är starkt på innovation och vi pratar innovationsstrategi. Nu liksom, nu är inte jag är ju mer en praktiker och det är säkert du med, men du kanske bevakar de här frågorna lite mer än mig. Men just det här att snacka går ju, liksom. Men vad gör det för skillnad på liksom bottom line för våra svenska företag? Har du någon uppfattning om det? Ja, men det är många som ändå hävdar att och som har varit och drivit startups i Silicon Valley, och så skulle jag göra om det så hade jag gjort det i Sverige. Mm-hmm. Med rådande arbetslagar så vidare. Det finns en del gynnsamma faktorer, men samtidigt så läser man ju, om inte dagligen så i alla fall veckovis, om fantastiskt duktiga utvecklare som på grund av att de kommer från något annat land i världen tvingas lämna. Mm. Och som inte har någon egentlig politisk bakgrund i form av att man tillhör något parti eller någon religion som inte skulle vara lämplig. Eller liksom. Nej. Det är bara tramsregler. Så att det är svårt att se mellan fingrarna i det rigida system som vi har. Och jag skulle behöva göra något enklare. Jag tänker så här, när du är ute och träffar företag då, vad upplever du är de största missuppfattningarna kring just innovationsarbete? Två saker. Nummer ett, att det ska vara de här gigantiska genombrottsinnovationerna. Mm. Det är det man ska jobba med för att det ska definieras som innovation. Mm. När det kan vara små saker. Mm. Och det här då inkrementella som faktiskt gör att vi tar oss framåt. Mm. Och nummer två skulle vara att det är en specifik avdelning på företaget som ser till att vi är innovativa. Mm. Kan inte du utveckla det lite vidare? För nu är vi nere liksom lite grann på kanske mer det praktiska. Det kanske inte det är styrelsen, men ibland så behöver vi lite grann få till oss de här grejerna. Yeah. Nu är ju det också mitt område, det här med att få till verkstaden i organisationen. Men det finns ju olika sätt att göra det här på. Ja, men det gör det. Definitivt. Ja, kan du dela med dig? Liksom? Vad har du för tankar? Vi hade ju Leif Dente här som forskar på Göteborgs universitet och innovationspsykologi. Så han delade med sig lite tankar. Liksom. Mm. Det finns ju inte liksom någon mall, något facit, liksom, vad som passar i alla företag. Utan man får ju pröva sig fram. Yeah. Men har du liksom några sådana här tankar kring? Ja, men det finns nog ändå ett antal sätt som man ändå kan börja starta ifrån, så att säga. Ja, bland de företag som vi har jobbat med som är duktiga på att fånga upp innovationskraften i sitt företag, så handlar det ju väldigt mycket om att få alla anställda att förstå att din idé kan vara det som blir våra nästa produkt. Mm. Eller som kraftigt minskar kostnaden för tillverkningen av våran produkt, eller påskyndar tiden det tar att tillverka produkten. Mm. Alla kan sitta på idén. Jag brukar när jag föreläser visa en bild från filmen Ratatouille. Mm. Och alla bara, va? Men den har några goda, härliga poänger. Det är ju en liten råtta som lagar fantastisk mat och får en stjärna i Guide Michelin. Liknelsen då att vem som helst kan faktiskt bli en stor stjärna. Mm. Och de kan komma precis varifrån som helst. Det är bara, vi måste bara förtydliga att så här går det tillväga. Får du en idé så gör vi så här. Och då handlar det inte om att ha någon idélåda som styrelsen ska gå igenom två gånger om året. Eller, det är inte ens styrelsen, så ser väl inte ens idélådan, tänkte jag säga. Men nej, det kanske bara är ledningsgruppen. Ja, exakt. Men,
Men, ja, förlåt, du avbröt jag dig. Ingen fara. Nej, men att det måste finnas ett mer systematiserat sätt att arbeta. En process som är tydliggjord och kommunicerad så att alla vet vad gör jag när jag får den där idén i duschen eller på joggingturen eller när man nu får den. För där tänker jag ju... jag upplever ibland när vi pratar om det här i bolag som jag har försökt att jobba med och försökt att lyfta det här liksom, det är att ja, men om jag kommer med en idé, då är det också jag som ska genomföra den. Yeah. För det är så jag uppfattar det, eller det är så jag upplever det. Det är så liksom lite grann kanske min chef eller ja, vem nu är jag rapporterar till eller har att prata med över mig kanske, eller chef, som skjuter tillbaka den egentligen. Liksom. Ja, men om det är din idé, du kanske kan den här bäst, då ska du göra det. Men har ett tryck på sig att leverera i sin vanliga operationella roll. Yeah. Så det finns liksom inte plats eller tid för den här kreativa eller driva. Nej. Så många, jag har hört det från flera, nej men jag säger ingenting längre därför att jag får tillbaka det knät. Mm. Men jag sitter också med en stor börda med att jag ska leverera på kopior i min dagliga roll. Yep. Det finns inte det här utrymmet. Nej. Känner du igen det? Absolut, och historiskt så har vi varit med och byggt några interna inkubatorer på större företag. Så att få den där idén, ja men då presenterar du den enligt en mall som är framtagen. Mm. Och så presenterar den för någon form av kommitté, ja, jury, kallar det vad du vill. Mm. Mm. Och så får du då kanske godkänt, men det här verkar vara intressant. Och då får du enligt bestämmelserna x timmar i veckan då du slipper leverera på dina vanliga KPI:er utan du får tid att jobba med den här. Mm. En viss tid för att sen presentera igen och så driver man det här framåt systematiskt så att man slipper som anställd jobba ihjäl sig för att både realisera idén och leverera på sina vanliga KPI:er. Mm. Och det är ju en metod som Google har i sina liksom jobba med det du ska 4 dagar i veckan och en dag så får du jobba fritt och så presenterar du jämna mellanrum vad du har presterat och så får du antingen gå och köra vidare eller så får du komma på en ny idé. Mm. Här tänker jag, vi kommer ju tillbaka in i styrelserummet igen, liksom det här med när jag upplever att både styrelser och ledningsgrupper och medarbetare gärna mäts på lite mer kortare perspektiv. Mm. Man vill ha liksom snabbare resultat så att säga. Yeah. Och det kan ju vara ganska strikt ägardirektiv, men ibland är det ju styrelser som känner nej men det är liksom resultat på kortare perioder. Mm. Ger inte så mycket slack för det som ska hända längre fram. Det vill säga det du säger här då, att det ska finnas den här tiden för att kunna både vara kreativ men också att genomföra, testa projekt. Och vissa ska ju liksom dras vidare och sen implementeras. Liksom. Mm. Att man har inte tålamod till det. Nej. Man har inte satt ner det i budgeten. Och jag tänker alltid så här, om styrelsen inte fattar de här grejerna så kan ju faktiskt en vd och en ledningsgrupp sparka sig trötta. För de kommer ju komma till en styrelse som säger så här, vad är resultaten? Varför är det så mycket tid eller intern tid då som handlar om kanske projekt som vi ska få avkastning på längre fram som vi inte har en aning om de liksom resulterar i någonting. Mm. Så där kan jag ju känna att det finns kanske en okunskap. Yeah. Och en någon slags tryck på att nej men vi måste visa resultat för ägarna. Mm. Vad har du för tankar kring det? Känner du igen det? Absolut. Mm. Det är ju ett jätteproblem. Mm. Ett skräckscenario vore om någon har kommit så långt i tanken i alla fall att man har skapat sig ett innovationsteam. Men så är innovationsteamet avlönat på kvartalsrapporten. Då blir det ju riktigt fel. Ja, jag tror de bolagen inte ens har kommit så långt så att de har ett innovationsteam. Nej, då, men det vore ju det värsta scenariot. Ja, men det är det värsta scenariot. Men så här handlar ju om att verkligen få ner en incitamentsmodell som beroende på vad du gör inom organisationen så ska din incitamentsmodell speglas av det. Mm, Så den är ju väldigt, väldigt viktig och är det så att man har svårt att då låta folk eller liksom sina anställda var och en lägga lite tid här och där, ja, men då kanske det är läge på att skaffa ett innovationsteam som begär den här idén i ett visst format så att de kan utvärdera och ta den vidare. Så att du som anställd kan släppa den idén med förtroende för att jag kommer få en rapport varför den flyger eller inte flyger. Mm. Mm. Så att alla blir likadant behandlade och ja. Mm.
annars är det ju så här, har du den där förslagslådan som aldrig tas om hand, så kommer ju folk sluta att bidra med sina idéer. Mm. Och så hoppar man av istället och gör som jag gjorde. Mm. Riskerar hem, hus, villa, äktenskap, allting. Förlorar alla pengar man hade och ägde. Och lite till. Oj då. Och, ja, du står här idag. Jag står här idag, absolut. Mm. Lärde mig mycket, som jag sa. Mm. Företag borde bli bättre på att ta hand om de intraprenörer som finns. Mm. För de har ju fått idén i egenskap av anställd på det här företaget. Det finns ju någon koppling till det de gör idag och den idén som har kommit. Mm. Och kunde vi liksom suga ut det istället, så får vi ju testat den idén i en mycket säkrare miljö än att jag, som sagt, säger upp mig. Lägger massa pengar på att ta fram den här idén. Ska leta reda på kunder som jag inte hade då, för att det blir ju nytt och så vidare. Mm, ja. Mm. Det går åt mycket tid och pengar i onödan. Ja, och där tänker jag också det, för du pratar lite grann om det här med att det är viktigt att ha en struktur. Mm. För jag tänker, för många tänker så här, nej men det är liksom lite go with the flow, liksom. Man gör lite som man känner för. Vi kan inte ha någon, kanske snacka om budgetar, timmar och vad saker och ting ska kosta och hålla på, utan låt oss bara liksom flyta runt här lite grann. Men både du och jag vet ju att när vi har ett väldigt strukturerat liksom arbetssätt för de här grejerna, så kan vi åtminstone bli mycket, mycket mer effektiva, och vi kan komma fram mycket snabbare till vilka idéer det är som flyger och inte, tänker jag. Jajamän. Ja. Kan du inte du bara liksom, för om jag har förstått det hela rätt, nu är du guru på detta, inte jag, men om jag har förstått det hela rätt, så den här ISO-standarden, det hanterar ju flera olika områden inom innovation, och sen så är den här ISO 56002 heter den, va? Ja. Som är Innovation Management System. Inom det. Mm. Men liksom, hur kom det sig att man, vet du det? Hur man liksom, varför ville man på något sätt göra en standard kring det här? Och hur går det till när man tar fram en sån här standard? Standarden är framtagen av anställda från 300 bolag, stora som små, över hela världen. För att helt enkelt ta reda på vad är best practice om du ska bli bättre på innovation. Yeah. Och ta vara på de anställdas idéer. Mm. Så där har man stött och blött. Och vad gör ni på stora multinationella bolag, och vad gör vi på lite mindre bolag? Och liksom hittat någon form av utgångsläge där det finns inte en one size fits all, utan den är väldigt öppet beskriven för att just kunna anpassas till stora eller små bolag. Mm. Men det handlar om att spilla så lite tid och pengar i onödan som möjligt. Men om jag förstår det eller rätt, så finns det liksom, är det ISO 56000, finns det massa olika där, och där den här 56002 är en utav dem, va? Precis, det är ju, ISO 56000 är den övergripande för hur man bäst managerar innovation. Mm. Och 56002, det är ju när man då vill implementera ett innovation management system i bolaget. Mm. Mm. Och då börjar man på riktigt styra upp processen. Man tar fram företagets övergripande vision med sitt innovationsarbete, och den sätter ju liksom riktningen för allt vi gör. Varför jag går till jobbet på morgonen? Jo, för att jag vill till det där visionsmålet. Mm, mm. Varför jag som kund ska vilja köpa de här produkterna? Jo, för det där är en värld jag vill leva i. Mm. Och varför jag som partner till det här företaget ska sikta på att kanske bli ännu mer partner och tajta upp vårt arbete, för det är också våran delade vision om att dit ska vi. Mm. Så att det finns så mycket att vinna på att verkligen lägga det jobbet. Jag läste Janne Carlssons Riv pyramiderna för en herrans massa år sedan när jag gick på gymnasiet. Och där ställer han frågan på slutet av boken till två stenhuggare vad de gör. En stenhuggare svarar att jag hugger de här stora stenblocken till mindre stenblock. Och den andra svarar jag är med och bygger en katedral. Mm. Och det är när man får stenhuggaren fatta att det blir ingen katedral utan att jag gör min del. Då är man någonting på spåret. Okej, okay. Yes. Och om vi liksom går och fördjupar oss lite grann då i den här Innovation Management System då liksom. Mm. För det var därför jag tänker att du kom in på det, för att förklara lite grann hur bygger man upp det här nu då liksom. Ja. Shoot. Ja, som sagt, den första delen är ju då att sätta en vision, och den ska vara utmanande. Den ska vara tuff. Det är inget man når bara så där, utan nu får vi kavla upp ärmarna och samsas allihopa och bara fundera på hur kommer vi då dit. Mm.
Och jag tänker i den här, i de allra flesta världar som vi kanske då styrelsearbetare jobbar i Sverige i alla fall, så är ju det en väldigt viktig del av ägardirektivet. Yes. Det är ju liksom oftast alltså en ägare som inte har en vision om ett bolag, och det sitter liksom kanske en ledningsgrupp och tar fram en vision och säger varsågod liksom. Mm. Det måste ju komma från ägarna, även om vi alla kanske kan bidra och vi alla ska vara med. Yeah. Så jag tänker att koppla an då till liksom vad styrelsen, det är ju liksom, ja, det här är någonting som ska finnas med väldigt väl förankrat hos ägarna och ett ägardirektiv. Absolut, ja. Och den innovationsvisionen måste ju liksom vara i synk med företagets övriga liksom vision och övergripande vision. Mm. Så att det är ju ett matchningsarbete som i synnerhet styrelsen ska vara med och säkerställa att det här går åt samma håll. Styrelseordförande är ju oftast ganska aktiv i liksom i det arbetet, tänker jag. Så att det inte liksom blir glapp däremellan, utan det finns en harmonisering liksom hela vägen. Ja, absolut. Och jag tänker också det att när det är lite tufft, vi kanske ska göra investeringar för lite längre fram. Mm. Vi måste ha ägarna med oss. Ja. För de ställer krav på bolaget. De vill ha avkastning. Mm. Och det går kanske, ibland måste man göra lite investeringar. Och då måste ägarna vara med på det. Så det är jätteviktigt att alla är med, tänker jag. Det är superviktigt. Och ur ett perspektiv vad gäller att tänka lite längre perspektiv, så är jag väldigt glad för hur de här hållbarhetsmålen blir lite kraftfullare och mer tvingande till företag. För där pratar vi ju verkligen hållbarhet och längre perspektiv och okej, nu blir det ännu viktigare att titta på vårt innovationsarbete, och det kan ju vara i hur vi blir grönare eller släpper ut mindre koldioxid som företag eller det finns ju massa. Upplever du då att det som kommer nu med hållbarhetsdirektiven från EU, att det faktiskt har också gett en lite mer skjuts till innovationsarbete? Yes, det skulle jag absolut säga. Mm. Och det är definitivt min stora förhoppning om att det nu ska få fler att upptäcka behovet av att systematisera. Ta ett ISO-standard grepp på verksamheten. Mm. Mm. Ja, men om vi går vidare då liksom i det här ISO-standardsbeskrivningen. Vision börjar du med liksom? Ja, den är ju superviktig. Och jag har ju upptäckt ibland hur när jag pratar om en ISO-standard så börjar folk gäspa. Mm. Det här är ju den minst tvingande av alla ISO-standarder som finns. Det är en best practice-version av hur man kan jobba. Mm. Bolag kan inte certifiera sig, va? Men individer kan certifiera sig. Individer kan certifiera sig, och det gör man då på våran online-utbildning. eller hos RISE. Och företag kommer att kunna certifiera sig inom något år, tror jag, enligt vad de säger. Mm. Det viktiga som företag är ju att om man har några som man bekostar och går den här utbildningen, så kommer ju företaget att börja efterleva ISO-standarden i alla fall. Mm. Så att vill man sen betala pengar. Hoppas man ju. Ja. Det är väl upp till styrelsen att se till att det efterlevs då. Ja, och ledningen tänker jag också. Man kan prata hur mycket som helst om insatser som man gör, som ibland man känner att de var liksom lite, det gjordes, men sen så blev det liksom ingenting. Nej. Eller att de här människorna som utbildas inte får det här utrymmet som de behöver, tänker jag. Mm. Nej, men definitivt. Mm. Men vad jag var inne på var det här med att det är lite osexigt med ISO-standarder, om man tycker, vadå, en ISO-standard på innovation? Så, men det är för att vi ska få mer tid att lägga på det faktiska magiska arbetet, det vill säga innovationerna i sig och hur vi kan driva dem framåt. Men jag har gjort en 8-fältsmatris vad som krävs för att vara framgångsrik i sitt innovationsarbete. Yes, give it to us. Yes, då har vi den första då som är ledarskap. Mm. Ledare och styrelse måste stå bakom att innovation är vägen framåt för vårt företag, för att säkerställa att vi är relevanta om 2, 5, 10 år. Mm. Kan du hålla? Så jag får ställa frågor. Yep. I ledarskapet då, handlar det mycket om att liksom, finnas tillgänglig, kunna liksom också avsätta investeringar, att backa upp när det är lite jobbigt och det är liksom lite motigt, och balansera liksom den nuvarande verksamheten med just de här liksom framtida delarna? Är det det du lägger lite grann i vad ledarna behöver förstå, och när du säger backa upp? Mm. Det är absolut en väldigt viktig del i det hela, och också att faktiskt visa själva att det är okej att göra fel.
Att skapa en kultur där det är högt i tak så att folk vågar säga att vänta nu, jag håller inte riktigt med dig där. Nej, spännande, varför inte då? Så att vi får upp den här... Då är vi inne på psykologisk trygghet helt enkelt. Yes, då. Absolut. Och företagskultur. Ja, det är företagskultur är liksom, om vi snabbspolar bandet framåt igen. Vi har gått igenom alla ISO-stegen och så vidare. Det som blir kvar att prata om det är hur skapar vi då den här kulturen som verkligen gör grogrunden till att det här blir lyckat. Men då tänker jag så här, om man nu då liksom har bestämt sig för, vi ponerar nu att vi har ett företag, gud vad jag avbryter dig Carl, du får säga bra. Till mig. Om vi nu har ett bolag som kanske under väldigt lång tid har ändå lyckats liksom hänga med marknaden, goda resultat, ägarna är nöjda och så här. Och så ser man att det börjar hända någonting i vår bransch. Vi ser våra konkurrenter börja liksom kanske bete sig lite annorlunda och vara kanske lite mer innovativa. Och så tänker man så här, nej men vi har inte jobbat så mycket med innovation. Vi har varit mer ordermottagare, vi har inte jobbat med försäljning. Vi har inte jobbat med att utveckla våra affärsmodeller. Vi har kanske gjort det här lite mer inkrementella. Yeah. Och säga så här, nej men ska vi överhuvudtaget finnas kvar på marknaden om 3, 5, 10 år? Ja, men då måste vi göra en jättestor satsning på faktiskt företagskulturen. För att vi är inte vana vid att tänka så här. I min värld så tar det så ofantligt lång tid. Mm. Det är alltså beroende naturligtvis på storlek på bolag. Men, yeah. men ponera, jag har jobbat ändå på bolag som har kanske runt någonstans 200-300 anställda och lite mer. Det är mycket folk alltså. Och, det är mycket folk. Ja. Och då tänker jag, alltså, det har nästan i mina uppdrag har varit någonstans som kanske, om jag säger medel 3 år innan vi har fått liksom ett svung. Mm. Alltså den här tipping pointen för kulturen att vara där. Ja. Absolut. Men om man tittar på senaste rönen och forskning så visar den att 94,7% inte riktigt känner någon sådär, något större engagemang till att gå till jobbet. Utan det är ju lönen man är ute efter. Och och då brukar jag säga att det här är ju världens möjlighet att skaffa ett starkt why hos alla dina anställda. Alternativt tappa dem som då inte längre vill ha det why-et utan... bana väg för nya anställda som delar din vision om vart vi är på väg. Så att bjuda in de anställda i diskussionen, vart är det vi är på väg och ta med dem på resan och skaffa dem lite glädje att gå till jobbet igen. Mm. Jag brukar ju liksom, jag diskuterar ju detta väldigt mycket med mina kollegor och just när det gäller transaktionskostnader. Mm. När man vill förflytta en kultur och som du säger, vi kommer ha medarbetare som säger att nej men jag vill inte vara med längre. Nej. Och vi ska liksom också då bjuda in nya som vill vara med på tåget. Men att det är en investering att göra den här förflyttningen. Mm. Både mentalt och rent monetärt så att säga. Yeah. Liksom då, va? Mm. Så att man ska ju inte vara naiv heller. Man måste. Ja. Alltså jag tänker att man måste. Det måste man. Men man får ju inte vara naiv heller och tänka bara så här, nu tar vi in Carl här och vi gör lite workshops och lite inspirationsföreläsningar och så skickar vi iväg några på kurs och så är det klart sen. Ja, nej, det vore att vara väldigt naiv. Absolut. Ja. Ja. Mm. Ja, nu ska du fortsätta. Du börjar med ledarskap. Ja. Pratar vi om. Mm. Ledarskap pratar vi om. Vision är nästa låda. Mm. Att skapa den då, ta hjälpen av sina anställda i att hitta den här visionen där alla känner att yes, dit vill vi vara med och bidra till att komma. Och där är tipset att där sitter man inte på egen kammare, någon liten visionsgrupp. Nej. Utan det kan vara folk som projektleder naturligtvis. Yep. Men... Alla ska med. Alla ska med. Varenda liten del av företaget med x antal representanter beroende på hur stora man är. Mm. Och det är också nästa box, det är inkludering. Mm. Alla ska med när man driver innovationsarbete. Alla som påverkas av en specifik idé eller tanke till innovation. Alla som i organisationen kommer vara med och bidra till att den blir verklighet måste vara med och ingå i gruppen för att utvärdera om den är bra, hur påverkar den företaget. Vi kommer att bli långsammare i våran del av bidraget. Vi kommer att bli snabbare, vi kommer att bli billigare. Ja, så att man får helheten. Mm. Men inte det här med inkludering tidigt också, tänker jag. Min erfarenhet är ju också att sen när man då ska implementera, då har man ju varit med i den fasen och förstår varför vi sedan ska göra de här förändringarna som påverkar mig och mina kollegor. Absolut. Och det, för mig är ju det en effektivitets...
investering så att säga. Ja, ja, ja. Och det fina är att det också i bakändan eller i slutresultatet så kommer det öka din attraktionskraft som arbetsgivare. För det här är ett inkluderande företag där vi premierar folk med olika utbildning, olika bakgrund för att vi vill få så många synsätt på våra problemställningar som möjligt. Mm. Och så hur bra är vi på det? Vi har en jätteförbättringspotential. Mm. Det var väldigt fint, korrekt sagt. Ja. Nej, men definitivt. Och jag nämnde här mina Stanford-studier tidigare och just att plugga i liksom en klass med kursare från 70 länder, åldersspann 26 till 76 och sitta och grupparbeta med en alltså så vitt skilda bakgrunder på kursare och diskutera en fråga. Det var så otroligt lärorikt och givande. Mm. Nästan det mest givande av alltihopa, att få jobba med sina egna fördomar eller liksom föreställningar och linser eller vad du vill kalla att du går och tittar på världen genom. För att jag kommer från min bakgrund med min utbildning och min sociala kontext och så ska jag grupparbeta med en sydamerikanska som har läst marknadsföring där nere och kommer från ett tuffa förhållande jämfört med mig, väldigt tuffa förhållande. Superhäftigt. Mm. Och där måste vi som företag bli bättre och förstå att ett problem, vi är väldigt snabba på att lösa problem. Problem, lösning. Problem, lösning. Mm. Synnerhet vi män. Då är vi effektiva, vet du, tycker vi. Precis. Men det kan ju bli mer kortsiktigt då. Det kan bli inte så hållbar lösning utan det är för stunden och men inte över tid. Passar den ett antal likasinnade som mig, men resten 99,9% av världens befolkning tycker inte att det var rätt sätt att lösa det hela. Nej. Men jag tänker också det att när man det är ju ganska mänskligt tänker jag när man ska liksom starta sådana här initiativ och verkligen satsa på de här initiativen att det är de här liksom personerna som räcker upp handen och liksom jag vill vara med. Mm. Att det är de som får vara med och de är oftast kanske behöver inte vara men oftast kanske är ganska lika. Mm. Då måste man ju också förstå den här liksom, hur man sammansätter liksom, team som att, där vi får den här mångfalden, om vi nu kallar det för det, som är med och att man kanske faktiskt får plocka sådana som inte har räckt upp handen och säga att det här är jätteviktigt. Ja. Jag är helt med dig och jag brukar ta upp när jag själv var chef och hade liksom ett gäng på 15 personer i min grupp. Så även om jag hade kallat till ett möte och hade en agenda och såklart också något tänkt svar på de här frågorna så var jag alltid väldigt noga med att alla runt bordet fick svara och att jag svarade sist. Mm. Högst sannolikt så kom det ju någon idé som var bättre än min när vi gick varvet runt och att då var väldigt noga med att lyfta den att fasen den där idén som du hade Peter, den är ju superbra. Mm. Jag hade tänkt så här men det du säger det gör ju också det här och det här och det här. Mm. Så att man verkligen på nästa möte får ytterligare fler som verkligen vågar säga att de tänkte annorlunda och så här. Så att man bygger den kulturen, återigen nu är vi tillbaka på det, att bygga kulturen, att våga säga vad du tycker och att lyfta då som ledare. Jag behöver inte ens alltid nämna min idé hur jag hade tänkt att lösa det för att i jämförelse med vad någon runt bordet sa så var den ganska platt. Ja. Jag tänker alltid på det, nu är nere på liksom lite nitty-gritty här, men när man gör såna här övningar, det här med att sitter man, vi säger att vi är 7 personer i ett rum, vi ska liksom diskutera en fråga, alla ska få säga sitt. Det ena sättet att göra det på det är att du kommer förberedd, du har tänkt till innan och du kommer presentera din tanke innan. Du ska inte påverkas av någon i rummet först. Mm. Det är det ena sättet att göra det på. Det andra är att du kanske får frågorna på plats och så är det den första som pratar. Och så blir det ju gärna lite så, den sa det. Mm. Så när det kommer till min tur, då har jag ju liksom tänkt flera gånger till. Itererat den några gånger. Finns det några mindre bra eller mindre bra sätt här liksom? För sen kan ju diskussionen börja även om man har förberett sig innan, tänker jag. Ja, det kan det ju. Och man får väl känna sin grupp lite som ledare, tycker jag. Det är väl det viktigaste att se vad passar oss. Jag har en workshop i beslutsfattande faktiskt som jag kör men där man bara använder post-it-lappar. Mm. Så ingen pratar men alla får ändå säga vad de tycker. Mm. Och så röstar man genom att gå fram och sätta pluppar på de förslag man tycker är bäst. Så att ett beslut som enligt den svenska konsensusmodellen hade tagit 3 månader att ta kan vi göra på en timma. Mm.
Jag brukar också använda sådana här övningar. Det är inte, ja. Det är inte lika enkelt i styrelserummet. Nej, nej. Det är inte gällande innovation heller alla gånger. Men, ja. I vissa fall så kan man använda den typen av metodik. Ja. Yes. Vad är vi någonstans på din det var ledarskap? Inkludering kom vi till. Så ja. Nästa då är tidslinje. Som i alla arbeten så måste man veta när ska vi vara klara med någonting. Så den är ganska given och det gör också mitt jobb som ledare då. Alltså när måste olika saker vara på plats i form av då resurser som är nästa låda. Mm. Kompetenser. Resurser. Vad är en resurs? En resurs kan ju vara allt från pengar till maskiner till personer. Så det är att man egentligen kapital. Allokerar resurser för den här satsningen liksom, i olika former. Ja. Som du säger då. Och givet tidslinjen, när ska de finnas tillgängliga? Ja. Yes. Och så har vi då kompetenser som nästa. Och där måste man ju säkerställa att vi har de kompetenser som krävs för det här projektet. Har man inte det så kan man ju hyra in någon likt undertecknad eller någon annan. Tills man har hittat någon anställda som har den kompetensen. Och ibland kan det ju vara tillfälliga kompetenser också som inte behövs kanske finnas kvar i bolaget nödvändigtvis. Absolut. Utan komma in kanske lite mer projektliknande. Ja men definitivt, och det nämnde jag inte förut när vi pratade om de tre intäktsströmmarna som vi har på Acorn. Men det är klart vi konsultar också när så behövs. Liksom. Ja, göra sådana här typer av insatser helt enkelt och hjälpa till. Exakt. Ja. När det gäller att identifiera kompetenser, alltså vad är det som krävs? För mig handlar det väldigt mycket om att det är en ongoing process. Vi kan ha en tanke från början, men vi upptäcker under vägen att nej, här har vi brister i kompetens och här behöver vi. Så det är inte alltid så lätt att kanske från början ha en tydlig resursallokerings eller kompetens- och resursallokeringsplan. Liksom. Utan det är ju någonting som vi också måste kunna få vara utveckla under tidens gång, tänker jag. Ja, men verkligen. Och här kommer ju då den här mer agila liksom, projektledningsformen in och väldigt passande när man gör retrospektiv som det heter. Man tittar tillbaks på den gångna veckan eller två, beroende på långa perioder man kör. Och titta, vad var det vi saknade eller vad som kunde gått bättre? Och där kan man ju då, en sån är ju just, har vi rätt kompetenser i teamet? Nej, vi behöver ytterligare någon. Eller kanske rent av byta ut någon som vi inser inte behövs. Absolut. Men jag upplever att det är en av våra utmaningar överlag som människor. Det är ju det här att vara kanske lite mer agil. Och det tänker jag, jag brukar prata på det sättet att kan vi träna våra medarbetare, alla i bolaget, med att vara lite mer resilienta, om man nu får uttrycka det så. Och jag tänker att man faktiskt kan lägga folk i träningsläger. Nu menar jag inte lägga folk i träningsläger, men att man kan ha träningsläger på scenarior och liksom träna folk. Vad säger du om det? Ja, men man kan träna upp precis allt. Allt från att vara mer resilient till att vara mer kreativ till att vara snabbare på att ta beslut. Beslut är någonting som vi tar flera tusen varje dag. Vissa är ju oväsentliga, andra betydligt mer väsentliga. Men det finns ett antal ramverk. Vi har sällan fått någon lektion i skolan. Jag tog en kurs i beslutsfattande på Stanford. Lärde mig lite olika ramverk. Otroligt givande. Kanske ska ha ett avsnitt om beslutsfattande också. Ja, varför inte? Det tar vi ju jättemycket i styrelse, tänker jag. Ja, eller hur? Ja. Ja. Hur långt har vi kommit nu då? Ja, då har vi ju kommit till kompetens. Sen har vi engagemang. Ja. Och där faller väl egentligen mest tillbaka på ledarskapet. Att verkligen visa att vi är engagerade. Vi menar verkligen det här, att det är hit visionen, det är den vi ska nå. Och att man ständigt pratar om den här visionen och upprepar den så att folk inte tappar bort sig och vart var det nu vi var på väg. Utan här är verkligen viktigt att visa att man är uthållig och menar allvar. Man får inte börja vackla och sluta stoppa till pengar till projektet, för då faller det. Så att Vad kan du ge liksom för råd till styrelser och framförallt ledamöter som inte är så van då vid att jobba med innovationsarbete kanske på det sättet, och hur man från ett styrelseperspektiv ska kunna bidra och stötta organisationen? För jag tänker så här, jag upplever ibland att jag kommer in i situationer där jag har ägare som inte förstår. Jag kan komma in i situationer där jag har styrelseledamöter som är mer ovana och inte kanske förstår.
jag kan komma in och träffa vd och ledningsgrupper som inte heller kanske förstår. Och du kan ju ha den här mixen då av, i alla helt oförstående så kommer jag in som en ordförande. Och då har jag ju ganska stort motstånd eller du har ett stort arbete att göra. Yep. Så. Och sen kan det vara en mix av att jag har ägare som vill driva detta men har en kanske en vd och ledningsgrupp som är lite ovilliga kanske. Nej men det går bra, varför ska vi hålla på med detta liksom? Och så kanske de tillsätter då mig och några ledamöter som har den här bakgrunden och ska driva detta. Mm. Förstår jag tänker, vi kan ha lite olika förutsättningar för det här arbetet, men om vi nu bara isolerar styrelsen här nu då. Mm. Hur kan en styrelse sätta detta på agendan och driva och hjälpa till när omgivningen, vi säger då ägare och kanske ledning, inte riktigt har poletten nedtrillad? Då skulle jag säga att man börjar mäta innovationskraften. Okej, och hur i hela friden mäter man innovationskraft? Ja, det finns ju lite olika, både kvalitativa och kvantitativa sätt eller mål att sätta. Mm. Men att mäta innebär att man har satt ett mål, någonting vi ska åstadkomma, och sen följer man upp det. Mm. Och det är en... Ge ett exempel. Ja, men det kan ju vara hur många nya idéer har vi börjat förfina det gångna kvartalet eller halvåret eller vad man sätter för. Mm. Är vi tillbaka på portföljen nu eller? Ja, det kan definitivt mynna ut i att vi landar i ett portföljarbete när vi börjar få ganska många idéer. Och det kan som sagt vara kopplat till en specifik avdelning på företaget. Mm. Om man nu har flera divisioner och så vidare. Mm. Men det kan också vara så att vi börjar bara strukturera upp det i olika typer av innovation. De inkrementella, de är här och så vidare. Så då skulle man på ett väldigt enkelt sätt liksom, kunna säga att ja, men om vi har de här fyra olika delarna då, hur många har vi varje till exempel och vad har vi dem någonstans? Ja. Och kanske lite mer enkelt förklara vad de handlar om och vad de syftar till och hur de ska bidra till den övergripande visionen till exempel. Det ska till, som du säger, då, resurser av olika slag liksom. Och tidshorisonten, där upplever jag att vi är lite dåliga på tid. Vi har bråttom. Ja. Vi klipper gärna projekt som inte liksom kanske nödvändigtvis har i vår värld förflyttat sig framåt. Ja. Det kanske har hänt jättemycket, så det här med att mäta aktivitet, kan det vara någonting? Definitivt, visst är det så. Det kan vara, alltså det finns massa olika, både kvalitativa och kvantitativa, så att det handlar lite om, beroende på var man är, hur mogen man är, hur många initiativ man har igång, så får vi titta lite på det. Och de ändrar sig, precis som man bör förändra företagets övriga KPI:er från tid till annan, så kommer de här mätetalen också ändras. Men det syftar ju till att vi blir bättre på att fokusera och planera vårt arbete, följa upp och utvärdera det. Mm. Och här kommer ju då styrelsen in och som kan sätta stopp för vissa projekt när det inte händer något, eller verkligen se till att de får mer av resurser eller tid, vad det nu kan vara. Men också att lära oss utifrån de som inte funkar och identifiera nya möjligheter då. Mm. Och jag tänker det här lärandet, det är ju en, för mig är det ju en väldigt stor del av alltihopa. Ja. Du pratade lite grann om det här med misslyckande, det är ett väldigt intressant ord. Miss är ju dåligt, är det inte det dåligt? Och lycka, det är ju jättebra. Och sätter vi ihop de två. Ja. Men just det här att all typ av, även om inte det blir som vi har tänkt oss, det kanske inte blir det resultatet vi önskar, men vi har lärt oss någonting på vägen och det är en investering i sig. Yes. Nej men verkligen. Som jag sa så har ingen av mina startups gjort mig ekonomiskt oberoende, utan jag har förlorat allt jag ägde hade och lite till. Men på de flesta dagar så brukar jag skoja och säga att det kostade ungefär 20 gånger mer än att plugga på Handels. Men jag lärde mig 100 gånger mer. Så att det är ändå en bra investering. Och då tänker jag också att det gäller ju att ha, det är det jag menar, liksom just att kunna träna medarbetares förmåga att kunna gå med slagen. För det kan ju vara allt, det här har vi ju nytta av i hela vårt liv liksom. Det händer privat, det händer i jobbet liksom. Jaha, nu var det en curveball som kom in här, men den måste vi hantera. Så man inte, och sen så är det klart att vi är ju alla olika och i olika förmåga att liksom ta osäkerheter och så här då. Motstånd. Är det liksom en del av det här?
Ja, det är det ju. Och kanske i första hand motstånd till förändring. Mm. Absolut. Att inte riktigt vilja göra något jag inte har gjort förut. Vi har ju de senaste, ska jag säga, 70 åren i liksom skalekonomins kölvatten bara vilja gå från att göra 100 sådana här i minuten till 1000 i minuten till 10 000 i minuten, och det ska bli så liten avvikelse som möjligt på varje av de här 10 000 vad vi nu gör. Idag så ser liksom utmaningarna ut på ett sätt som gör att vi måste hitta en modell där vi kan göra 10 000 i minuten, men de ska bli 10 000 olika för att se vilken som mest räddar världen från undergång eller miljön från att totalt brinna upp. Mm. Och det där är ju ett mindshift som är ganska stort och som är definitivt ger osäkerhet och kommer ge dig motstånd. Ja, för motstånd är ju, alltså det är helt naturligt. Mm. Men det är också ett motstånd, tänkte jag. Men det är också ett trappsteg eller ett hinder, är ett tråkigt ord att säga, men du förstår lite grann vad jag menar, det här med att man ska inte vara naiv och tro att bara för att vi kanske då, om vi nu bara tar styrelse och ledning som kanske jobbar lite tätare tillsammans, har tankar, idéer och vi involverar, tycker vi liksom så här, och sen ska vi börja jobba med implementation. Mm. Och så tänker vi så här, ja men alla har ju varit med, alla har ju liksom fått tycka till och lite så här. Ja. Och nu när vi ska liksom göra de här förändringsprocesserna så kanske det ändå så här, nej men jag var med här borta, men nu kändes det inte lika bra längre när det påverkar min roll, min funktion eller vad det nu är för någonting. Yeah. Så man måste ju också bygga in det i sitt mindset att motstånd kommer att finnas. Mm. Vi måste jobba med det och det kommer att ta kanske lite olika tid, tänker jag. Ja. Och det är någonstans någonting väldigt fint i motstånd. Den här friktionen som uppstår, den ser ju till på något sätt att säkerställa att det i slutändan blir bästa möjliga för alla inblandade. Mm. Jag hade en professor på Stanford som berättade en historia om Steve Jobs. Mm. Han klippte gräsmattan hos någon granne på gatan, en sån där gubbe som många kvarter har, som det går massa spökhistorier om. Han har mördat sina barn och oj, ja, allt vad det nu var. Men han klippte gräsmattan hos den här gubben, och vid något tillfälle så sa den här gubben, vill du se något spännande, Steve? Ja, men det vill han ju. Så han gick in i hans garage och där hängde det någon liten motor med någon vevarm och en hink i ett snöre. Och så han, gå bort till slänten där och hämta några stenar. Och så hämtade han några stenar. Och så satt han på ett lock som han spände fast på den här hinken. Och så drog han igång motorn och den här hinken började åka runt. Och det skramla och det lät åtta bara. Och Steve tittar på honom med stora ögon och säger, vad gör vi nu då? Mm. Ja, när du kommer tillbaka nästa vecka och klipper gräsmattan, då ska du få se på någonting riktigt häftigt. Mm-hmm. Och då var de ju helt runda, släta, fina. För att de här friktionerna, det här motståndet hade ju till slut gjort dem jättefina. Mm. Mm. Det tog en vecka alltså. Det tog en vecka, ja. Och det i det fallet. Mycket. Ja. Men det är ju en fin liknelse. Motstånd är bra. Ja, motstånd är bra. Ja. Ja, precis. Vi har faktiskt hållit på snart en timme, Karl, så tiden går fort när man har kul. Mm. Men jag tänker ändå så här, tillbaka lite grann till styrelsen. Mm. Om man nu är i en styrelse i ett bolag där det finns en liksom ett behov av att liksom öka innovationskraften. Ja. Det är ett uppdrag för styrelsen att jobba med. Mm. Och man kanske är lite ovan i detta. Mm. Vad tycker du, vad skulle du ge för råd till en styrelse? Var börjar man någonstans och hur tar man sig fram här? Du har gett massa tips, men jag tänker lite mer kanske konkret. Konkret så skulle jag väl säga att man bör titta på sin vision då. Vad är det för typ av innovationer vi ska jaga? Mm. Det handlar inte om att vara laserskarp i det exakt de här, men att ta ut en riktning, vi ska nordväst. Mm. Sen om det blir x grader eller lite mindre grader, det är inte hela vägen, men vi måste visa en tydlig riktning. Mm. Och det här måste vi då kommunicera också väldigt tydligt till våra medarbetare, men också externt. Mm. Så att vi kan hitta nya medarbetare, för vi kanske behöver fylla på med kompetenser som vi idag inte har. Mm. Externt för att hitta nya partners som kanske är de som ska hjälpa oss att nå de här målen. Mm. Målen, rättare sagt.
Och även kunderna för att förstå vart är vi på väg. Varför ska ni välja våran produkt framför konkurrentens? Mm. Men då tänker jag liksom, det låter ju lite grann då att om jag översätter lite grann till om jag skulle ta åt till med det här rådet så skulle jag ju i princip ta, jag hade nog, om inte det är massor med ägare, jag hade nog samlat ägare, styrelse och ledningsgrupp med vd och kanske haft en liten mer workshop-liknande liksom samtal och dialog och börja i den ändan liksom lite grann för att kanske konkretisera ner, förstå var någonstans är vi lite mer lika i tanken och var någonstans har vi faktiskt också då ganska stora gap i, för vi ska ju ändå samarbeta på ett eller annat sätt och då kan det ju inte vara för stora gap heller i ambition eller vilja eller tankar kring, vi kanske inte ens har en uttalad vision. Nej, det är väldigt få företag har det. Ja. Få lägga liksom någon form av karta liksom, eller göra någon form av analys. Liksom. Vad har vi här i alla de här människorna som ändå någonstans ska ta beslut, påverka, se till att detta blir av. Yeah. För att sen gå vidare till nästa steg kanske. Liksom. Utifrån det, ja, men då kanske det utkristalliserar sig ett ganska naturligt nästa steg så att säga. Yeah. Nej men verkligen. Jag har en workshop som jag ofta kör med styrelse, ledningsgrupper, ibland i kombination. Men där vi börjar lite med nuläget. Liksom. Hur ser då, alltså ett, standarden, hur definierar den innovation? Två, nuläget, liksom, hur ser innovationskraften och egentligen företagslandskapet ut? Liksom, hur snabbt sker teknikutvecklingen kontra för 30 år sedan? Titta lite på beslutsfattande, för att det är en så viktig del i hela den här processen. Pratar om kreativitet och hur man kan bli mer kreativ, hur hjärnan funkar med ett fokuserat läge och ett diffust läge och när de här eureka-tillfällena uppstår. Och sen landa ner lite i övningar kring deras verksamhet kopplat till innovation och så vidare. För att sen liksom egentligen runda av och bara låta dem gå vidare och så kör vi en uppföljning om 2 veckor, 3 veckor. För att se, okej, okay, nu när det har sjunkit in lite, vad gör vi på nästa? Jag har ju en matta av sådana workshops, men att de får tid på sig att verkligen landa i, okej, hur ska vi då ta det här till våran verksamhet? Och vad behöver vi göra? Vart är vi? För att alla är vi på olika platser. Ja, nej men jag tänker, någonting som jag har jobbat med, det är ju faktiskt att när man börjar jobba och liksom massera den här frågan innan man är riktigt färdig, så brukar jag säga så här, men jag har en struktur för att lägga en innovationsstrategi för företaget. Och det handlar mer om att samla ihop och göra det synligt och också sortera ut vad ska vi inte hålla på med. Lite som du sa, det handlar ju inte om att man ska vara all over the place. Liksom. Och det handlar inte om laserskarphet heller. Men för att det ska bli så påtagligt tydligt för alla som ska bidra, att man kan förklara ner det i en innovationsstrategi som ändå styrelsen kan hjälpa till sen då besluta, fastställa, säga men det här låter vettigt, lämpligt, det här jobbar vi vidare med. I den så ska det också vara men det här som du var inne på innan då, liksom, hur jobbar vi med ledarskap, hur jobbar vi med kompetenser, resurser, tidshorisonter? Hur ska vi mäta detta åtminstone kanske det kommande året eller halvåret bara för att liksom börja någonstans? Ja. Hur ska vi utvärdera alla de här grejerna? Men att det samlas ihop i en innovationsstrategi som dockar in naturligtvis i helheten. Vad har du för tankar kring det? Ja, men det är ett jättebra sätt att starta. En vision som sen brottas ner i en strategi och sen kommuniceras ut till alla så att vi vet vad som gäller redan efter. Och när man har kommit en liten bit på det arbetet så kanske man faktiskt inser att, att systematisera det här och denna processen så till att vi kanske ska titta på ISO-standarden. Men det är inget man behöver göra dag ett, utan börja litet. Och det är också det som är så fint med ISO-standardens sätt att se på det här, att det är inte en one size fits all, utan alla börjar där de är och det är ett system, och system kan man alltid förfina, förbättra och utveckla. Så att alla börjar där man är. Jag tänker systemet är ju stöd till tankar och att man snabbare ska kunna komma fram till sitt sätt att kunna jobba med det och även utveckla vidare, tänker jag. Absolut. Ja. Och få koll på alla de här ingående delarna så att man kan kommunicera dem så att alla vet. Vad händer om jag får en idé? Mm. Ja, då vänder jag mig hit. Mm. Och så vet jag att det kommer att bli besvarat. Ja. För en gångs skull.
Vi ska runda av. Ja. Jag tänker så här, är det någonting som du känner att du inte har fått sagt, som du känner bara så här, nej men det här vill jag väl verkligen ha med i det här samtalet, så att inte jag har kört över dig? Det har du verkligen inte gjort, Petra. Nej, jag tycker vi har täckt in det mesta så som i ett sånt här första läge. Styrelsen kommer att behöva vara betydligt mer aktiv i innovationsarbetet. För idag snurrar världen så otroligt fort så att den operativa ledningen har tyvärr inte riktigt tid att titta i framtidskristallen. Utan det är väl kanske det jag skulle vilja uppmana alla styrelsearbetande där ute, att nu får ni kavla upp ärmarna och även tänka innovation. Nej, och jag tänker bara så här, att de senaste åren så har det ju kommit otroligt mycket som styrelsen behöver involvera sig. Du pratade om hållbarhet innan. Det, alltså, det finns så många områden nu, och det gäller ju ledningsgrupper och organisationer överlag. Men där mer har liksom lyft upp på styrelsen, alltså styrelseledamöter idag måste vara otroligt liksom breda i sin kunskap, men ändå kunna jobba liksom mer övergripande och få helheten att komma samman. Så är det, definitivt. Ja, och detta är ju sånt område. Men jag, likväl som du, jag har en övertro på att bolag som inte jobbar med det här, de kommer inte finnas kvar. Så är det. Jag är helt övertygad, och känner man att man i styrelsen inte riktigt har den här kompetensen, bjud in en gäst. Och jag tänker, bjud in andra som gör det här. Alltså, bara tips överlag, liksom, att under årsarbetsplanen för styrelsen, dela det gärna med ledningsgruppen. Ta det någon timme eller en, två innan styrelsemötet eller efter, och så samla allihopa. Gör en utbildningsinsats. Absolut. Kanske göra en liten retrospekt efteråt. Så här, vad har vi lärt oss? Vad gör vi av det här? Definitivt. Och så bygga på lite grann och börja känna sig kanske lite mer trygg i de här frågorna, tänker jag. Ja, men absolut. Och är inte hållbarhet en starka ämne, bjud in en hållbarhetsspecialist och så får gästföreläsa lite och utbilda. Alla, det finns ett felaktigt uttryck att man lever när man lär så länge man lever, men det behöver man absolut inte göra, men man lever så länge man lär. Ja. Ja, det får bli slutordet, tycker jag, Carl. Ja. Stort tack till dig för att du tog dig tid och att du delade med dig av dina erfarenheter. Och jag hoppas att ni som lyssnar har fått med er några saker och att ni är lite nyfikna på det här. Det finns fler avsnitt i podden där vi har bjudit in andra gäster som har pratat om det här området. Så att det går alldeles utmärkt att lyssna tillbaka på de avsnitten. Och så hoppas vi att ni har en fortsatt trevlig dag. Ha det jättebra, så hörs vi senare igen. Hej då! Hej.